Oi. Oi. Ladies and gentlemen, are you ready? All right, let's go. It's time to go. Hey, Valerie, the young I go to New Orleans. Back up in the woods of all the evergreens. Studying on camp at the rather wood. Every country boy. Ever, ever, let her in her eyes so well. Go, go, go. Oh, Johnny, go, go, go. Oh, Johnny, go, go, go. Johnny, be good. Beat the Caribbean in a gunny sand. Live beneath the tree by the rail. Go, go. Oh, Johnny, go, go, go. Han grillar en korv också. Ja, det är ändå något. Well, sometimes in the weekends. Alltså, jag hatar boogie boogie. Jag hatar boogie boogie. Det är det värsta som finns. För mig är det här någon som de sista 24 timmarna innan de kommer hit är tvungen att hitta på något desperat för försöka pigga upp en väldigt, väldigt död genre. Jag är inte så imponerad. Det räcker inte för att sätta fart på skiten. Alexander är väldigt bitter idag alltså. Ja, det tycker jag. Nej, jag vill se något alltså. Nytt. Men det här var väl för fan och ni kan grilla i varmkorv. Nej, det är äldre dinosaurier för guds skull. It's been done a thousand. This one has been done a thousand. Ja, ska vi rösta eller? Ja. Nej, men jag blir så jäkla sugen på korv så jag säger ja. Jag är inte uppvuxen med den här typen av musiken. Däremot så gillar jag den. Du har en talang, jag säger ja. Jag säger tack så mycket, Jerry, därför att du kommer hit. Men jag måste säga ett stort nej. Nej, men. Nej, jag tycker om inte det. Du kan ha till mig, det är totalt okej, all right? I mean, I'm all right with that. Jag hittar inga förmiljande omständigheter, jag är hemskt ledsen, men det blir ett nej från Alexander Barn.